30 sekunder. –15 sekunder. Då är startbilen i rörelse. Det är klart för start. Lopp 9, ett storlopp. –100 meter kvar till start. Galopp i inledningen för 1 Simone Töll, 3 Hopeful Diamond. Snabb ut till täten nummer 5 Nena Barroso. Galopp var det även för 10 Higher Love. In mot den första svängen, 5 Nena Barroso i ledningen, andra är nu... Diskvalificerad nummer 3, Hopeful Diamond, Niklas Kortfissen. Galopp även för 12 Vienna Wine, andra är nummer 2 Mook. Ur den första svängen, 5 Nena Barroso i täten upp till passeringen 500 meter, kilometertiden är 12,3. Ut och som första häst i andra spår, nummer 2 Mook. Två Mook som nu kör till tar också över täten med 1500 meter kvar till mål. Nu blir det först utvändigt för 8 Hattrick Didamgård. Andra utvändigt för 7 Skama, sedan tredje inner 6 Vikens No Limit. I tredje utvändigt 11 Easter Princess, där bakom 9 Yara Dream, på innen 4 Dolce AF. Sista fältet, duon 10 High Love, 1 Simone Töll. Nummer 2 Mook har varvat på en 15,9. Här kommer via tredje spår då 7 Escama. Som nu med varvet kvar till mål landar först utvändigt. Ger andra utvändigt till 8 Hattrick Didamgård. Fortsätter ryggledaren 5 Nena Barroso. Tredje inne 6 Vikens No Limit. Tredje ytter 11 Easter Princess. Där bakom sedan nummer 9 Yara Dream, på innen 4 Dolce AF. Ut på långsidan, Bo Westergård leder tillsammans med nummer 2 Mook. 2 Mook fram i ledningen, då är 9 Yara Dream på gången via tredje, samtidigt som Mook har passerat 1500 meter på kilometertiden 15,7. Via tredje spår 9 Yara Dream drar med sig ett Simone Töll in i slutsvängen, 2 Mook leder. 2 Mook med 7 Skamma utvändigt, andra utvändigt fortsatt för 8 Hattrick Didamgård. Ryggledaren 5 Nena Barroso, ny galopp längre ner för nummer 1 Simone Töll. Mitt i den sista svängen, strax inför upplopp, leder ju 2 Mook. 2 Mook före nummer 5 Nena Barroso och nummer 7 Skamma, galopp för 9 Yara Dream. Inför upplopp så är det 2 Mook som leder. Provar också att sticka undan där framme. Via stretchen kommer 5 Nena Barroso och längst in nummer 6 Vikens No Limit. Längst ut även nummer 8 Hattrick Didamgård med 2 Mook. Där nummer 1 Simone Töll och nummer 9 Yara Dream. Smell of you in every single dream I dream. I
Och nu följden ifrån lopp 9. Här segrar 2 Mook och Bo Westergård. 2 blev 8 hattrick i Damgård, Dwight Peters, och 3 nummer 5 Nena Barroso, Peter Sadell. Och nu följde alltså 2, 8, 5. Mook som är uppfödd av Ulf Eriksson med flera. Det är Nordic Horse Farm AB i Bohus som äger. Bo Westergård tränar och kör. Tredje tränarsegen för kvällen när Mook vinner tillsammans med Bo Westergård. Gratulerar. Tack för det. Det har varit många andra platser. Nu kom en seger för Mook. Hur känns det här? Ja, det kändes gott. Hon har lagt runt hjörnet många gånger, men som jag sa för i intervju att hon gick gott senast, satt fast med massa kraft och kvar, så det var gott att få en vinst. Du har pratat lite om vinterträningen du har haft i stallet. Är det någonting du har ändrat under vintern som gör att hästarna går så väldigt bra som de gör nu, eller är det samma koncept du har kört tidigare? Nej, vi har ändrat lite på de små justeringar. Inte minst har vi ändrat ganska mycket, brukt mycket tid på vårt underlag, att det är i orden. Och vi har sluppit många skador och vi har sluppit många benproblem, och det gör att du kan få en bra vinterträning. Och så har vi ju fint väder i Danmark på vintern. Vi har ingen frost, vi har ingen snö, så det är ju fint. Vad finns det för utveckling i Mook, tror du? Ja, jag tror att det finns utvecklingen bestämt, men det är klart att hon är riktig kass och stor häst, och så har hon varit lite sent, men utvecklingen finns det nu nog. Grattis! Tack. Mook med Bo Westergård.